Men nu advokaten Nima Rostami som idag skriver på Expressen Debatt. Du vill att Sverige ska införa möjligheten att återkalla medborgarskap. Det här är krav som också framförts av Moderaterna, Kristdemokraterna och Sverigedemokraterna tidigare. Varför vill du att det här ska bli möjligt? Ja, alltså det som man i första hand reagerar på att medborgarskapsfrågan i Sverige är grundlagsskyddat. Och om det kommer fram till myndigheternas kännedom, till allmänhetens kännedom att den här medborgaren innan blev medborgare förfarit bedrägligt och ljugit om sin bakgrund eller om det har skett något misstag som egentligen han inte skulle bli medborgare och då går det inte att återkalla det medborgarskapet. Alltså, han har inte haft rätt till medborgarskap, men han har beviljats det och det går inte att återkalla det. Anledningen till det är att det finns ju en tanke bakom det här. Det är internationella konventioner ställer sig bakom återkallandet också, men inte svensk grundlag. Det är så här att när man ansöker om medborgarskap så ska grundläggande kravet, två av grundläggande kraven är att man styrker sin identitet och att man har haft en hederlig levnadsstandard och god vandel och förväntas att ha god levnadssätt i framtiden. Och för att kunna göra en bedömning av det, då tittar man bakåt i tiden vad den här personen har gjort. I det här fallet, den Al-Shamari har sökt asyl den 2009. Han är sunnimuslim, har ingått tidigare i Saddam Husseins brutala armé. Han har stigit till rang i armén, har blivit general till och med. Och allt detta har han också berättat för Migrationsverket när han sökte asyl. Informationen har funnits där när man Det verkar så. När man lyssnar på Migrationsverkets generaldirektör, det vidhåller han att Al-Shamari har berättat vid det tillfället han sökte asyl att han ingått i armén, i Saddam Husseins armé och varit general. Ja, då, det var uppenbarligen då inte tillräckligt belastande. Det är det. Alltså en general som stiger i rank i Irak, han måste ha, och dessutom man är medlem i Baath-partiet när man är general i armén. Alltså allt detta är känd för Migrationsverket. För att kunna stiga ner den ranken så måste man göra sig känd för brutalitet så att säga, för att kunna få belöningen. Va? Och det har han gjort. Och det har ju Migrationsverket känt till. Och trots det har man inte exkluderat honom, alltså förklarat honom för flykting. Och dessutom har efter några år på hans ansökan beviljat honom medborgarskap. Och där, även om man missat det första ledet så att säga, och beviljat honom asyl och inte exkluderat honom, så skulle man vid ansökan om medborgarskap ha ställt högre krav, nämligen att enligt praxis sedan 2004 så är individer som misstänks ha begått brott mot mänskligheten, har varit verksam eller haft ledande ställning i en organisation som har gjort sig känd för brutalitet, utomrättslig avrättning, krigsbrott och liknande, då har man en så kallad 25-års karenstid. Det menar du att man borde ha tillämpat i det här fallet? Även om man missat i första ledet och inte exkluderat honom, så i det andra ledet var det tillräckligt för att tillämpa den här karenstiden. Vi har hört talas om Migrationsverkets generaldirektör som påstår att, ja, att man är medlem i irakisk armé per automatik leder inte till att man tillämpar karenstiden. Men det stämmer ju inte, utan Iraks armé har begått krigsbrott, har begått brott mot mänskligheten, och en medlem i en sådan armé, en general i en sådan armé, är typ exempel för att bli inkluderad i det här 25-års karenstiden. Och det har man medvetet, verkar det som, att struntat helt enkelt i Migrationsverket. Och så har vi det beslutet, när någon blir medborgare i Sverige så går det inte att återkalla det. Och det här gör dig upprörd och du vill ändra på det här. Det är upprörande, det är grundlagsskyddat. Vi ska säga till tittarna att det finns all möjlighet att läsa din debattartikel. Den finns ute på expressen.se nu, och där utvecklar du också kritiken mot Migrationsverket som du menar har obefintliga bakgrundskontroller idag.
när det gäller, helt kort. när det gäller anhöriginvandring, arbetskraftsinvandring och så vidare, så har man i princip noll bakgrundskontroll av sökanden. Men i det här fallet, när en sökande själv berättar vad han har varit med om och vad han har gjort, till och med det har man missat man och tillämpa det här 25-års karenstiden. Alltså. Stort tack för att du kom hit. Mattias tack. Knutsson, avslutningsvis, vilka reaktioner har den senaste tidens avslöjanden mött och väckt i riksdagen? Alltså de starkaste reaktionerna har kommit från oppositionen, som man kan förvänta som sig. Som lägger skulden på regeringen, ja, naturligtvis. Hanif Bali säger till exempel då att det är ett kaskadmisslyckande, och kan peka även på den här karenstiden på 25 år, att den borde ha tillämpats när Al-Shammari ansökte om medborgarskap. Jimmie Åkesson, för att gå vidare, säger att det är ett exempel på hur slappt det är i Sverige. Så det är hårda ord. Diskussionen lär onekligen gå vidare.